Nu är det så här att jag vill att ni ska fråga frågor till de här fyra finalisterna om saker som ni undrar över. Det är också så att ni sen kommer rösta på den som ni tycker är minst värdig att vara kvar i final. Så Fabian, börjar du? Ja, Klara. Ja. Vad jag kommer ihåg så var det väl så att du deltog aldrig i en lag sydtävling för att tävla för laget, eller hur? Jag och Kristoffer tävlade en gång för laget, men aldrig i laget, nej. Nej. Så egentligen har du bara kommit in direkt i sammanslagningen utan att varit med i en grupptävling, stämmer det? Ja. Ja. Du har varit immun 2 gånger för att Kristoffer räddade dig med vita handen, stämmer det? Ja. Ja. Sen undrar jag lite så här, har du gjort eld någon gång i det stora lägret? Nej, det har jag inte. Och då undrar jag så här, om man tar allt det här och om jag skulle presentera de här detaljerna för dig, tycker du att det skulle vara en värdig Robinson-vinnare? Jag vet inte om jag kan svara på det. Mitt dåliga självförtroende säger att nej, jag är en kass Robinson-vinnare. Jag tycker att vi fyra är värdiga alla fyra faktiskt, på våra olika sätt. I rest my case. Okay. Tack för att du svarade så ärligt som möjligt. Tack. Yes. Micke, ja. De flesta av oss är ganska eniga om att du varit den som har varit mest konflikträdd. Och jag undrar, så här, jag är verkligen nyfiken, nu så här när du ser tillbaka på din Robinson-tid, om det finns någon situation eller händelse då du nu känner att jag kanske skulle tagit till mig lite civilkurage och markera min ställning, även om det skulle inneburit en risk för mig. Ja, det var ju ganska turbulent i lag syd med mycket pajkastning, den biten. Och där tyckte jag att Raymond några gånger gick för hårt åt dig till och med, som jag skulle behöva om jag skulle haft mod. Men jag gjorde som många andra och backade tillbaks. Det borde jag ha stått upp i, men jag vågar inte. Kristoffer, ifall man tänker lite på spelet här, har jag varit en spelpjäs för att föra dig framåt i spelet? Eller har jag varit en del av samma grupp som dig? För det har kommit till min kännedom att det fanns saker hos mig som du störde dig jättemycket på och egentligen ville ha mig ut ur spelet, men du behöll mig kvar. Så min fråga är, var jag en spelpjäs eller var jag en del av gruppen och hur känner du över det här? Nej, du pratar ju väldigt, väldigt mycket. Men det tycker jag har varit ärlig med redan från början. Sen hade vi ju en majoritetspakt på 6 personer. Varav jag litade väldigt, väldigt starkt på 4. Och du och jag, vi pratade inte så jättemycket. Vi pratade ju mycket. Men jag kände inte att vi connectade på en supertajt nivå helt enkelt. Så i den aspekten så var du mer av en spelpjäs för min del. Yes. Okej, tack. Jag åkte ut för att jag hade dålig attityd. Och när jag tänker tillbaka på Priya så känner jag att din attityd har inte heller varit så jättebra hela tiden. Och att det har ursäktats på andra sätt. Har du reflekterat någon gång över det under din Robinson-vistelse? Ja, speciellt de här sista dagarna när du var hos oss där. Då fick jag väldigt dåligt samvete för att jag var väldigt kort mot dig och att jag kände att jag orkar inte. Så att jag vet om det. Och är det någonting du vill att jobba på i framtiden eller känner du att det här är jag? Jag vet att jag är som. Jag kommer absolut försöka att skärpa till mig. Det kommer jag göra.